väg till Ullared och jag är superpeppad. Vi har bara ett par mil kvar. Oh my god, det är Ullared! Jag översätter. Det är Ullared. Där är Ullared. Jag tror att man ska åka rätt fram, sen vänster i någon rondell där. Ja, jag tror också det. Vi får se. Vi skulle kunna åka. Nej, det känns inte riktigt. Hotellet! Ja, då var vi här äntligen i Ullared. Det är helt otroligt. Den stora frågan, vilket nummer ska vara på vår vagn? Den där tyckte jag. Jag tycker om 7. Det var en 7 på den där. 47, 54. Vi åkte tidigt igår morse. Klockan 9 igår morse åkte vi. Och nu är klockan ungefär. Ja, hon är faktiskt 9:30. Och det är redan rätt så mycket folk här på parkeringen. Det är första gången jag är här. Och det här ska bli skitintressant verkligen. Ja. Oh my god hörni, vi är här. Ingången är här och Tomman vloggar också. Snart går vi igenom den epic ingången. Alltså jag och Tomman, vi typ bara går och garvar. Vi typ bara... Nu är vi verkligen så typiskt såhär turister här. Typ oh my god, vi ska gå igenom Ullareds ingången. Ja, det blir spännande. Kul att bara åka på roadtrip så här. Lifehack nummer 1. Ha korgar. Ja precis, det måste ju vara lifehack alltså. Är inte det här typ någonting så här typiskt, man måste köpa fryspåsar. Och det står Ullared på dem. Står Ullared på dem? Japp. Vad glad du blir över det. Jajamän. Får vi ha en? Nej, vi kanske tar någonting. Vi har bara gått här i typ en kvart och det är enormt. Jag tänkte så här, hur stort kan det vara liksom? Men titta hur vår kundkorg ser ut just nu. Mm. Vi hittar massa bra och jag hittar massa grejer som jag typ inte har sett någon annanstans. Till exempel såna här. De här finns väl lite överallt, men jag har letat efter de här tofsarna. Dessutom så hittar jag en sån här rengörare för sminkborstar som jag också har letat efter. Ja, massa bra helt enkelt. Vi kommer fortsätta rulla vidare. Det här blir så spännande. Vi har ju bara kommit till liksom första avdelningen med kläder. Och Tommy plockar på sig som passen. Det är bra pris alltså. Kanske ska ha en large bara. Ja, det är nästan... Den såg lite för stor ut. Du har testat? Ja. Och de där funkar. De där var jättesnygga tycker jag. Ja, jag tror det. Så någon får bli det. Yes. Det kommer bli mer det här än vi hade tänkt. Ja. Du? Ja? De här kostar 100 spänn. Skitbra pris. Oj, det är bra pris. Jag funderar på om jag köper ett till mig. Och så köper jag ett par till morsan. Och hon gillar sån här också. Ja, men det blir hon nog glad över. Jag tror nog att vi gör så. Jag vill nog ha de här rosa. Mm. Mamma får nog de här mörka. Vad sa du nu? Mm. På den här bakom. Oh, kan ni lägga någonting där i? I fickan. Typ såhär nycklar och sånt. Så här vill jag verkligen ha. Excel är kanske lite too much. Ja. Vi tar en medium. Jag gillar att det var den här bak alltså. Ja. Dragkedjan. Då kan man lägga mobilen där eller typ nycklar eller något sånt. Mm. När man springer och det stör den inte heller. Okej, vi har lite mer att gå igenom, men alltså, jag hittar så mycket bra ska ni veta som inte ens jag visste att jag behövde. Nej, men så illa är det inte. Vi är faktiskt ändå rätt så duktiga tycker jag, trots att vi har hittat mer än vad vi hade tänkt oss. Men vi är väldigt duktiga att inte köpa onödiga saker, ja. Det är väldigt, väldigt viktigt. Jag inbillar mig att det är så i alla fall. Ja. Vi ska faktiskt leta efter en jättesmart grej för grillen. En sån där grillgaller. Just det, det såg vi i ett program. Ja, i ett Ullareds program så såg vi det grillgallret. Vi kan kolla där borta. Ja, det borde ligga så här nästan. Ja. Jag tror Tom har hittat det.
Här har vi den. Alltså det här ser jättebra ut. Kan vi ta en sån där? Ja, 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 ja. Non-stick. Ja, men det är jättebra. Ah? Och då om man grillar korv eller någonting så ramlar det inte ner mellan springorna. Precis. Vi kör en sån. Ja. Ah? Jag har faktiskt skrivit upp en grej på inköpslistan och det är en kabinväska. Och titta, jag vet inte om den är för stor för en kabinväska, men var inte den här perfekt? Och det finns bara tre kvar så jag tänker så här, nej jag måste typ lägga i den här väskan. Eller i själva den här korgen som jag har. Jag är jättenyfiken på att öppna den, hur den ser ut inuti, för det är det som är det viktiga faktiskt. En väldigt viktig grej, hur det ser ut inuti. Och det finns mycket mer att välja på. Alltså det kryllar av resväskor, så att vi får se om jag kanske hittar någonting annat som är bättre innehållsmässigt. Men vi börjar med att öppna upp den här, får vi se. Det här är faktiskt en bra väska. För den innehållet är så här. Det här gillar jag, att man kan stänga igen helt. Och så har vi en ficka här. Och sen så är det så här enkelt. Samt att det är en ficka här också. Så det här är ett plus. Jag hoppas bara man kan ha den här som en kabinväska. Jag måste nog nästan googla det. Så att den inte är för stor. Annars är den här helt perfekt för oss. Gud vad snygg den är. Inser det, det börjar faktiskt bli fullt i den här lilla vagnen vi har. Vem fel är det? Ja, det är väl bådas. Självklart måste vi ta såna här. Det är två varianter, det här är en. Vad är det här? Du ser att det är två färger. Ja. Det är kanske är samma. Lättsaltad är det här. Och det här är grillchips. Ah, jag vill hellre ha lättsaltade. Ja. Vad vill du ha? Ja, vi köper den. Vi tar en sån. Ah. Vi måste testa en sån här med. Det är surdeg alltså. Åh, men gud vad gott. Alltså den här ser jättegod ut. Ja, nu ska vi köpa två. Ja, det tror jag nog. Kan frysa in den hemma sen också. Ja. Det blir svinbra. Ah. Och kolla vad stor våran korg har blivit. Eller våran vagn. Ja. Det har blivit mycket grejer. Ja. Men jag kan skylla på att det här Den tar ju plats. Och vi kan ju packa in allting i den här körelsen. Ja, precis. Vi är nästan klara. Men någonting vi ska göra, det är att leta efter en ringklocka. För typ våran ringklocka i huset har gått sönder. Så vi hoppas att vi kan hitta det här nere. I på typ sport och fritid. Här är det ju en massa grejer. Ja. Yoga grejer och sånt. Nice. Vi är typ på de sista grejerna på den här listan. Vi har hittat i princip allt. Vi håller på att kolla på ringklocka just nu då. Vi får se om det blir någon ringklocka. Sen, annars är det nog dags för oss att typ dra ut. Så. Alltså, klockan är 10 och vi har varit här 1,5 timme va? Ja, vi börjar redan känna oss färdiga. Jäklar, det har gått undan. Ja, verkligen. Men vi har hittat bra med grejer som sagt var. Och ja, men alltså, vi kom för det vi ville ha och vi har hittat typ det också. Helt sjukt. Alltså, kolla det som ligger här. Det är bara vårat. Nu går vi ut ifrån Öllared och jag tänkte att i bilen sen, oj jäklar, jag tänkte att i bilen sen kan vi gå och visa er kvittorna. Jag är väldigt, väldigt nöjd med min budget faktiskt, väldigt, väldigt nöjd. Aha, vad landade på då? Det här handlade jag för, det var totalt 1785 och tänkte er, jag köpte faktiskt också en kabinväska. Köpte, ja men ni får se en haul framöver vad jag köpte exakt. Och vad vart ditt då? Mitt vart 871, ska vi jämföra kvittolängd? Ja det kan man också göra. Det är inte långa kvitton alltså. Det är nej inte. Det är det inte och väldigt väldigt, alltså min budget vart alltså, du höll budgeten. Jag hade ingen budget så, men jag tyckte jag fick jättemycket grejer för pengarna. Om vi inte har en budget, då kan man ju inte bryta en budget. Så det är smart. Jo. Det är smart.
Vad jävla kall det var. Ja, det var kall. Ja. Nu är det bara den här långa hemresan hem. Vi kommer ta det lugnt, vi kommer stanna på några ställen. Vi har gott om tid på oss. Klockan är alltså... 20 över... Klockan är... 20 över 12. 20 över 12. Alltså, vad... Ja, vi är verkligen supersnabba shoppare på Ullared. Jag trodde vi skulle hålla på typ i sex eller någonting. Ja, eller hur? Ja, ja, så kan det vara. Tagga för en haul. Ullareds haul. Så syns vi imorgon. Hejdå! Baby!